börjar 18.40. Bluesfestivalen, den drar igång redan 18.10. Först körde han mjölkbil, sen blev han sheriff och nu skakar han galler. Möt Big Bengt Erlandsson. Är det så konstigt om jag ska bli vansinnig här? Sätt in vilken kreativ människa som helst i 3 månader i en isoleringscell, så frågar jag mig, vem överlever detta utan sviter? Det finns ingen mördare som kan vara mer totalisolerad än jag varit. Eftermiddag. Big Bengt Erlandsson sitter kvar i häktet i Helsingborg i väntan. Anledningen är att tingsrätten är rädd att Big Bengt ska fly utomlands. Den sista rättegångsdagen i målet mot Erlandsson blev en stor besvikelse för honom. Eftersom han hoppats Big Bengt Erlandsson misstänks för inblandning i en svindelhärva. Där 2 chefer för ett elföretag i Helsingborg misstänks ha plundrat sitt bolag på närmare 25 miljoner kronor. Det är genom affärerna med de båda redan häktade cheferna för elföretaget. Om det skulle vara så att jag nu skulle mot förmodan, säger jag, vet du, eller på något sätt bli fälld, så är det inte slut med det. För givetvis har jag rätt att överklaga som alla människor. Och jag kommer att kämpa varje minut. Jag kanske till och med får telefon, jag kan ringa, jag kan göra affärer med hela världen. Du kan lämna den situationen, men du kan behålla de positiva känslor som fanns med. Du kan behålla de känslorna när vi nu glider framåt i tiden. Du kommer strax att få uppleva den situation som du har valt ut för idag. Du kommer uppleva den med de positiva känslor som fanns med. That's a soul. Jag är en gycklare i folks ögon som de inte vill godkänna som person i samhället. Jag är egentligen en fribrytare som de har försökt att ta livet av på alla sätt. Men nu är det lag på det att jag får inte skjuta en människa utan domstol. Och därför så lever jag. Nu är det drygt 1 år sedan vi började inspelningen med dig. Ja. Hade du då någon aning om att du skulle sitta här 1 år senare? Inte det minsta. Jag har så lite kunnat drömt om det ens. Jag har inte det minsta aning. Hade jag haft aning om det, så hade jag ju förarbetat någonting. Jag har inte tagit som en nagelfil och gömt undan för det här eländet. För att en människa, om han vet om att han ska åka dit för någonting, så måste han ju då vara idiot om inte han försöker och planera någonting för sin framtid.
Det finns ingen som helst aning om detta. Det kommer precis som en bomb från ovan. Med två ryska KGB-gubbar. Tackar. Det går inte från Sverige att sitta här och tro. Det finns inga möjligheter. Ja, det går ju. Men det är för jobbigt. Och det är långsökt också. Ja, det är det. Och i synnerhet som det finns köpare till husen, så han säljer dem. Men sen har de ringt från Dresden Bank. Så han är intresserad av att finansiera upp både våra husprojekt och fritidsanläggningen. Och Dresden Bank har ju större kapacitet än sparkassa. Ja. För de är ju mer lokalbundna. Hela världen är vår marknad, det är mitt slogan i våra reklam. Och det är att jag åker ut på världen och gör affärer. Men det är klart att lagen säger att du ska redovisa dina vinster som du tjänar i Abessinien eller Kina eller Japan eller vad jag är. Men det är ju inte alltid man bär hem om man gör en klockaffär. För det går ju att göra bytesaffärer även när man är ute och åker på jordklotet. Men jag måste erkänna att det är inte alltid att jag åker hem och lämnat vinsterna till Sträng i det fallet. Och du vet att det är få kriminalare lite rätt på om de nu klarar det. Och jag har ju för min del gått i mål alltså. Så jag är ju 71 år nu va. Och jag behöver ju inte sträva så skulle jag bli ditsatt på ett eller annat sätt om du nu är på illvilja från någon eller samhället, så bryr jag mig inte om det, för det är ingenting jag vet, för jag har ju redan fått ut vad jag ska göra för mitt liv. René Hylte här i Chaparral. Ja, Bengt Allansson, ett ögonblick här. René Hylte här i Chaparral. Ja, jag har träffat en dag och dag. Det är inte så mycket. Han har gått ihop, men den känner ju väl igen den i alla fall. Det gör de nog i hela Småland. Och utlandet med kanske. Vi har lite unge nu här, 10. Är det väl? Det är rätt långt nu, det har han gjort undan sig, så det finns inte så mycket att göra. Så det är bara att sitta i skogen nu, om man vill. Ja, vi tar lite kaffe nu. Ja, det var ju gött. Bengt har ju varit en affärsman, kan man ju säga. Ut i fingertopparna. Det första jag lärde känna honom så var det han körde mjölkbilen mellan Hällestorp och Värnamo. Då körde han här genom byn här och ned stan. Jag tycker han är likadan som han var första gången jag sa honom. Men ni har aldrig varit inne i affärslivet eller startat? Nej. Industri? Nej. Jag har varit vanliga knegare. Men har inte det anlaget eller det? Det måste vara särskilda. Det måste vara affärsmän. Ja. Han vill komma med kajur och grejer och brott och doner. Jag kan inte springa det och hålla på några stämning, utan att nu måste vi ju göra att så jag kommer ifrån skiten, vet du. Och det är därför jag har satt detta priset 1,1 miljon va. Eller i båten vi har 2,5-3 miljoner. Amen. Men det är ju inte lätt att ha grejer i Ryssland. Det är ju en jädra inrättning. Men det är rätt roligt. Så jag var vettig i huvudet, men det är jag inte. Så skulle jag utan vidare slutat jobba för 30-40 år sedan. 1950-talet, då hade jag varit som rikast och det har jag känt många miljoner. Och tänkte att jag skulle flytta och må väl i någonstans i Amerika eller någonstans. Och fly från Europa. Men jag kommer nog full med det, bara så jag sitter där och blir galen. Jag måste ju uträtta någonting där också. Du kan få ett par kristallskålar också, så kan vi 1,000 lapp, så må du vara redan. Ja, okej. Okay. Tack så bra.
Ja, men du ser att det är vilken klass det är. Ja, men det är insatt ramade färgen. Det är... Men jag kan ju sälja bägge, där får de en gång själv. Och... Sen när de köper bara fischen, då får de ju köpa det. Jaha. Men jag ska undersöka detta och så ringer jag dem en kvart, 20 minuter. Vi säger så, du. Mm. Hej så länge. Jag har åkt över hela världen och jag, mängden av hallar och maskin och maskintillverkare, det finns väl, men det är så allround som här, det finns inte på hela jorden egentligen. Och jag ser det att hade jag skulle ha följt lagstiftningen i byggnationen, i mitt sätt att handla, så hade jag aldrig kunnat klara mig i samhället. Och jag tycker att jag har gjort det på ett hederligt sätt, för jag har skapat någonting som består. Jag för min del avgick som ägare för både High Chaparral och Brännehulten 1980, förra gången jag var antastad. Ja, det såldes av. Jag har inte med den företagen att göra, inte ett enda dugg, rent driftmässigt sett. Det enda jag kan säga, jag är lite PR-man. De använder mitt namn Big Bengt för att det är mest känt i landet i och med att jag har cowboyblodet. Det är det jag arbetar med. Och därför har jag köpt egna firmor nu, en massa bolag, privat. Det här är ju stora affärer, här är ju, jag har köpt igår 2300 jeans, överallt 2500, 800 barnöverallt. Och sen är det maskiner, överskott. Vi säljer långtradare vis, det går 10-20 långtradare över varje vecka. Det är ju naturligtvis omöjligt att hålla en lagerinventering. Men vad ska man ha lagerinventering? För det är ju mest för kontrollen. Jag säger som sagt att skräpet är inte värd någonting. Men det är värd någonting när någon vill ha det. Och därför så behöver man inte springa det och mäta hur rik man är. För det är ju som sagt bara, det är bättre när folk ser att man är utfattig. Det är bättre att vara fattig och ha gott ställt än att vara rik och inte ha ett öre. Men när man blir gammal blir det lite rynkig, men man är användbar ändå och det går att spackla upp det. Så enkelt är det. När det är gengasbilar. Så att allting går att klena upp, som man säger, amerikanen. Och det är färger som sätter sprätt på damerna när de går ut på dans. Och sen när polityren går på bönnarna, då är man inte lika glad. Och det är klart att det är så länge rosten sitter på här så är det ju billigare och sen så reparerar man själv och skapar nytt. Det där vi byggt hela High Chaparral på, det är sådant som andra har liksom inte behövt. Det var ju Bengts idé. Han fick lådorna gratis. Och han fick stolparna så gott som gratis. Det kostade inte mer än 5 eller någonting stycket på den tiden. Och då kunde han ta och det fanns så mycket som helst. Idag finns det inte 20 stolpar att köpa. Och arbetslönen var så billig. För det var knappt någonting på den tiden. Då, när det var en massa fina här som byggde. Och det blir inga långa skrivelser till byggnadsnämnden, utan det blir ju i stort sett Sveriges största svartbygge. Vad tycker kommunen om han?
Mike Chaparral, byggnadsnämndens ordförande Ragnar Jakobsson. Ja, det är ju ett kvalificerat svartbygge. Det fattas allting. Det strider mot alla uppgifter. Finns det då risk för att hela anläggningen måste rivas? Det tror jag inte. Jo, överhuvudtaget inte att kontakta byggnadsnämnden. För då hade det inte varit något här. Och inte hade vi hund med heller. För det, det ska ju gå igenom deras kvarn först. Och då hade vi ju redan för fan byggnaden upp. Din ranch här är så att säga klassificerat som ett svartbygge. Och de hotar med att du nu efter så här många år ska få bränna ner och riva allt du har byggt upp. Ja, de har väl, jag vet inte om de menar det. Men de agerar på det sättet. Och jag kan inte förstå dem. Det var byggnader och allt. Och sen kom det ju, sen blev det rättegång. Det blev vit och det blev en massa bekymmer. Den här bygden, den är ju så religiös och den är... Jag vet inte om de trodde att det skulle bli någon syndens näste eller något sådant. Eller vad det skulle, jag vet inte det. Men det var... De var mot detta här i alla fall. Men sen då fick alla hit och titta vad det var för någonting. Min mening är med detta, det är inte att göra någon grej som jag själv direkt ska ha glädje av med en, min fantasi att jag får vara med och skapa. Va? Det är ju en fantastisk förmån att få göra någonting som berikar samhället, stat och kommun och folket. För staten det är i alla fall folket, ingen annan. Det är folket. Det är inte några potentat i riksdagen som är staten, utan att det är folket helt enkelt. Och håller folket samman och inte vara avundsjuka varandra på så mycket, då skulle det vara en helt annan sak. Då är det enklare att leva. Hallå? Det är udda det här, det är så udda så att folk förvånas. Det är därför folk kommer hit. De kommer hit och ser på galenskapet. De kommer inte att titta på det fina i det. Det är ju inte billigt att bygga sådana anläggningar, men tänk sig om jag skulle göra att det är ju miljoner och åter miljoner som sånt kostar. Och det är ju många som har haft
nytta åt mig. Jag får inte bara se nackdelar, för det är många som har nytta åt befolkningen. Har gjort arbete där sådant med. Det har ju undan för undan så har det ju utvecklats och det har ökats ut åt alla håll, kan man ju se. Man trodde väl knappt det skulle komma så nära en skräns från början som det är nu. För nu är vi ju granne med Chapall. Det är ju statligt. Det är mycket här. Det är lite annat än er vanliga gård. Ja, det är det. Det är det faktiskt. Det skjuter det panga där och när det börjar riktigt, det går ju ett då nästan nedan salva efter narra. Men det är ju sånt som en blir ju så van, vet du, hur det till sist. Men jag vill inte ha någon sån där. Jag har nog bekymmer utan till att jag blandar ihop skiten. Och ni, det ska till det. Vad den säger, så kan du förbanna mig gå till mig så reder vi ut dig. För vad jag säger. Men de ska ha 750 000 nu i avbetalning. Alla de pengarna. Men vad gör du med sånt här då? Jag skiter i så länge till jag får pengar. Och de bråkar lite grann och så blir det eventuellt exekutiv aktion. Och det är skattefritt, det är inte bra. Köp ett själv. Samla ihop det skattefritt, det är toppen. Allting för det som är skattefritt, det kan man ju gå med på. Som fredlöst, de sprang i skogen för det gör jag springer i skogen och gör mig. Jag är skottpengar på mig, vet du. Men du har ju... Och har varit, hur länge det, om det är det nu, det vet jag inte, men i hela mitt liv har jag levat som fredlös och gömt mig. Men det beror på att du inte har följt reglerna. Ja, det är riktigt, det har du rätt i, men följa regler. Jag har ju följt allmänna regler som finns i världen, va, på jordklotet. Att det kommer med socialistiska påbud som inte fungerar i längden. Du vet att har man en religion som man vill till himlen så går man inte till helvetet. Frivilligt. Men var går gränsen mellan, kallade för skattefiffel då? Det är, gränsen går när du själv personligt tillskansar dig någonting på andras bekostnad. Och det har du gjort den här gången? Nej. Säger åklagaren. Det säger åklagaren, ja. Men jag har inte gjort det. Och han kan inte bevisa det heller. Jag har inte tillskansat på det en enda svensk krona, utan det går genom, allt har gått genom firman. Är det några pengar som har känts in, hur det har känts in, om man nu kan bevisa någonting, så finns det i firman. Jag har inte hämtat själv personligt, inte 2 öre på andra bekostnad. Okej då. Tack till. Tack till. Hej hej. Jag känner Bengt väldigt väl. Vi kamperade ihop under många, många år på 70-talet. Och det var nästan alltid han och jag som var ute och reste på jordklotet.
han tänker irrationellt. Han tänker precis så annorlunda som man ska tänka för att få en affärsöppning. Jag vet han har sagt någon gång, gör inte några säkra affärer, för det gör alla andra. Så de kan man aldrig tjäna några pengar på. Utan syssla med osäkra affärer. Det är väl ett exempel på hur han tänker. Motorcykeln och motorn och de där två skyltarna. Absolut lägsta pris, 20 000. Det är ju nästan så att du får motorcykeln för 15 000 och ser på det sättet. Vi är 22 000 då. 22, okej. Okay. He said 22 000. No possible. No? No possible. No. See, this price... No, no. That's very, very... working. Very working for this. Lots of reparation. Five, ten. Two. 22 000. Okay. Han upptäcker affärsvinklingar som ingen annan har tänkt på. Och han blir undervärderad i affärssammanhang. Och då kör han in en kil ifrån ett håll som var helt oväntat. Jag kan ge det sist pris. 23. Efter det får det. Oui, mais il faut qu'on se borde sur... Attends, ben, c'est fait. Okay. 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 No problem. Okay. Thank you. Bengt är egentligen inte någon fantastisk figur i när han har resurser, utan det är när han är klämd mellan sköldarna, när allting ser omöjligt ut, det är då han växer, det är då han är visar, det är då han får livskraft och kämpar andra. Jaha. Det var en post idag. Jaha. Det är lite brev från bankerna. Det är så att om man lånar pengar eller skrivit på åt någon eller gått i borgen så får man bekymmer. Vid utebliven betalning kommer växeln att översända till notarie publics för protest. Det är ju rent förbannat. Det hjälper inte med att ha tillgångar på 100 miljoner och skulder på 10. För de 10 miljonerna kan jag inte ta fram på en vecka, det går ju inte. Det är helt omöjligt. Har du någon gång sett honom tappa ton? Ja, det gjorde han ju när han satt i fängelse. För bara några minuter sedan beslöt tingsrätten i Värnamo att Bengt Erlandsson, chef för High Chaparral... Häktningsbeslutet meddelades efter en förhandling som stundtals var ganska... Bengt Erlandssons försvarare är advokat Henning Sjöström. Ja, ni ser det som ett spegelfäkteri. Min första kontakt med Bengt Erlandsson var ju den eftermiddagen när vi gjorde husrannsakan. Jag var ju en av sex utredare från polisen. Det var i början på 1980 och han var ju misstänkt för omfattande skattebedrägerier. Och det var ju det som då föranledde vårt besök på Brännehylte. Jag tycker synd om mina anhöriga. Det är det enda jag är ledsen för, att de kanske får lida för min skull. Sen när han åkte in då, de kom in i köket och tittade i kylskåp och frysbox överallt.
Någon var hämtade han. Det är otrevligt sånt. Ja, visste du om det i förväg? Så du var nej, beredd på det? Nej. Ingen var beredd på det. De bara hämtade mig på kontoret. Jag fick lämna allt. Jag fick lämna allt precis som någon hade skötit mig. Det var väl ungefär som att stänga in ett vilt djur. Bengt Erlandsson är ju en man som värnar om frihet. Och personer som värnar om frihet som blir instängda reagerar givetvis mycket kraftigt. Och så gjorde även Bengt när han fick klart för sig vad det var nu var frågan om den gången. Det var ju en psykisk fråga, så det läggs ju aldrig i huvudet. Jag blev aldrig lika frisk som jag var innan. Man står ju rullarna som anhåller mig, så länge man lever. Såg du honom som en förhärdad brottsling eller en person som hade råkat lite i kläm? Inte en förhärdad brottsling, men kanske en person som lite för envist hade sin egen vilja och sin egen lag. Har man det så, och den inte stämmer överens med de lagar och förordningar som vi andra får rättas efter, så kommer man i kläm. Och i det fallet tror jag också att Big Bengt är den svagare parten. Som sitter här just nu i High Chaparral-kyrkan denna varma sommardag. Ni kan bestå många utav falska profeter. Det är bara så. Framträda på ett visst sätt. Men var en annan människa. Opa halleluja. Halleluja. Och tyvärr är det så svårt att alltid kunna avslöja den här människan. Vi har inte den här andliga klarsynen, vi har inte de starka glasögonen på oss. Utan vi har för dålig styrka 1,5, vi kanske har både 3 eller 4. För att kunna se vad som är verkligheten och vad som är sanningen bakom människan. Sardinerna då? Sardinerna, ja. Jag köpte ju 100 000 burkar, va?
Jag bytte mig till som alltid. Det var ju lite sådana här datumstämplingar. Det finns ingen anledning att säga att man inte äter saker och ting så länge det är vakuumförpackat. I alla fall så sålde jag de här sardinerna till jude. Kanske nog. Han handlade med det honom. Och då ringde han och sa, hur är det här då? Han sa han. De här sardinerna jag köpte åt, det går inte att äta dem, sa han. De är ju för gamla. Och fanken, sa jag, så du äter dem. Jag trodde du skulle sälja dem. Och då är du affärsman. Det är väldigt speciellt att arbeta här. Det är så mycket olika typer av människor som man aldrig skulle lärt känna någon annanstans. Som ger en speciell gemenskap. Ja, det är speciellt. Man blir härdad. Helt klart. Man får höra mycket. Det är ju en slags stat i staten. Det är därför folk tar sig hitåt. Som inte passar in i det sociala mönstret. Va? Ja, snacka för dig själv. Ja, det får du allt tala för. Jag tror att det är så. Det kan man aldrig komma ifrån. Utan Bengt så har det inte funnits någonting här. Det var bara mossa alltihop. Det är ju många turister då från Norge, Danmark, Tyskland, Holland. De kommer från nästan hela Europa som kommer hit. Då. För det är blandat folk som kommer upp. Jag jobbar ju som på en fabrik. Då, så jag står ju och paketerar den stackars pyttipannan 5 dagar i veckan hela året. Då. Så har man då 14 eller 4 veckors semester och det känns helt underbart att bara kunna komma ifrån. Det är bara en stor negativ sak här uppe. Och det är att man blir alltid fattig. Det går mycket pengar. Man blir mycket fattig. Det kostar pengar. Det kostar mycket pengar. Och 4 tillbaka. Stämpel i nisten. Pengar, det är bara olycka. Det finns ingen som har blivit lycklig utav pengar. För det har 99% av alla som har fått mycket pengar så har blivit olyckliga. Det är sånt man kan säga när man har mycket pengar. Nej, det kan du säga när du inte har pengar också. För har du pengar så ska du förstöra dem och börja på nytt. Och pengar det är som skit. Det ska man sprida så det blir mer. Good morning, sir. Good morning. Varsågod, min lady. Tack så mycket, Anna. Thank you.
är på jobbet så tycker de inte man är speciellt klok som är på hit. Men det bryr inte jag mig om. Vi trivs här och sen så just det att Roger slappnar av så mycket för att han är en helt annan människa efter man har varit här uppe ett veckoslut och räcker för att han har hämtat andan och sånt. Det som är vitsen med chaparall är att pojkarna får lov att leka helt legalt. Detta är vår egen samlåda här uppe. Vi har alltså... Vi har alltså jättekul. Det är fruktansvärt kul. Här försvinner åldersgränsen. Ja, här finns inga år. Och skjuter på allt som rör sig. Det kvittar om det är 5 år eller om du är 1 till 5 år så blir det som 5 år direkt va? När du kommer upp. Det är en sak som sagt, så länge käppen finns kvar, då finns vi också kvar. Yes! Jag trodde som så att det här Chaparral skulle vara förbrukat när svenska folket hade sett det. Men eftersom han envisas med att bygga ut nya attraktioner varje år så kommer folket tillbaka tydligen. Är det så att ni började bygga det här för att bli av med pengar en gång i tiden? Ja, det var väl kanske inte jag som skulle svara på den frågan, men den frågan är adekvat, det får jag nog säga. Det finns inte rika och fattiga i mina ögon. Alla är vi rika. Det har ingen betydelse för pengar. För det är våra sätt att uppträda. Det är rikedom. Ja, jag tror att hon kommer i bänk. Vi är på utanför museet. Jag tror att hon kommer i bänk. Hallå? Den är ju nog Sveriges dyraste bil idag. Den har varit uppe i 30 miljoner, men man får ju inte hälften, kanske inte det. Men det är ju en känslosak vem man träffar, vem som vill ha den. Garaget eller vad heter det? Museet. Jo då. Byggt upp det igen. Vi har byggt upp det igen, ja. Men. Så vi har 10 000 kvadratmeter nu igen. Så där är 100 bilar och 250 motorcyklar och så är det då motorer och allt från alla epoker. Allting sånt här är vansinnigt. Det är rent vansinnigt. Museum, det är vansinnigt överhuvudtaget. Jag älskar inte museum. Jag tycker inte om museum själv. Men det är en intressant plats. Och för folk undrar och frågar och bli frågvisa så tycker man det är roligt. Sen att de kan säga, fick en idiot som köper en staty och plötar på kanske 1 miljon för att den ska stå här. Va? Men det är rätt som det är om Det är ju en investering, det är som allting annat. Det är en galning som vill ha den på jordklotet. Pengarna som är känt för, de är ju nedgrävena här i måsarna. Han har ju förvaltat pengarna, så kan ni säga. Han har ju byggt upp det för pengarna han har tjänat. Är ni inte avundsjuka? Nej. Det
det går inte själv. Om jag finge så vill jag inte ha det gratis, som jag var tvungen att skjuta. Det är ging inte. Så det är så. Varför då? Det är många som... Det är ju ett, en jätteanläggning. Det är det ju, men det är nog oroligt med att hålla så det funkar allt. Det är nog inte så nimmet. Jag har satsat allt jag kan och kommer till att satsa. Och sen så kommer ju då naturligtvis jag får stryk hela livet. Kommer jag att bli jagad ut och så att säga myndigheterna. Från lands till sjöss och i luften, från alla håll. De jagar för de undrar hur går det att finansiera detta. Och det som jag sa om, jag hade byggt en kåk en gång och det kom byggnadsnämnden och frågade hur jag finansierade det här. Den kom från länsstyrelsen. Jag sa jag har aldrig finansierat någonting sånt här kåk, jag timrar dem. Och det är det att man får ju inte tala om finansiering, för där timrar du och arbetar med dina nävar så är det inga pengar det kostar. Tror du inte det är många som undrar hur du har lyckats få ihop alla de här miljonerna de sista åren? Om det har varit ärliga affärer eller inte? Jag har fått lån på 20 miljoner kronor de sista åren utav Sparbanken. Det är bara att titta. Jag har fått lån på Götabanken på ett par, 3 miljoner. Jag har fått lån på SE-banken för några miljoner. Det är så enkelt. Det handlar ju om pengar, va? Men sen så är det samtidigt handlar, för min del handlar det om ett äventyr. Vad vi har kommit med som är unik, det är ju den här fritidsanläggningen, Västerstaden, ja. Va? Och den är ju väl mottagen för att de behöver ju någonting där nere i Sachsen-Anhalt. Där finns ingenting att roa sig med. Eine Bärstube, ja. Und ein Indianendorf. Ja, und, ja. Ideal. Das ist insgesamt 100 Hektar. Ideal ist das. Ja. Also die Baumaterial liegt in Schweden. Ja. Haben wir, alles ist da. Das, wir wollen das Gelände uns nur sichern, damit wir bestimmen können nachher, was draufkommt. Können wir hören und singen zusammen, was wir noch mehr. Okay. Ja. Machen wir so. Na? Checken. Thank you. Thank you. Das gilt doch jetzt nicht als ja. Det har varit ett gammalt kolbrott. De har slutat att bryta kol här, nu finns inget kvar. Nu ska de göra en sjö utav allt det här med en ö där de ska ha ett museum med de här gamla maskinerna. Och sen planerar vi Bengt och jag att bygga en västernstad här. Västernstad ligger på det hållet då. Kommer ju ligga på detta hållet, hela det här grönområdet ut efter kanten på sjön. Så positivt som det är just här, det har vi faktiskt inte, så långt har vi inte kommit tidigare. Jaha, vi skålar för framtiden. Det gör vi. Vi får ju tidigt skulle komma, men jag tror idag att den är redan här. Ja, låt så vara de här igår. Amen. Hej. Hej, hej. Först ska vi berätta att affärsmannen och Vilda Västern-sheriffen Big Bengt Erlandsson på nytt är misstänkt för grova ekonomiska brott. Big Bengt han greps och begärdes häktad nu. Ett antal polismän från Ekoroten i Malmö slog tillsammans med kollegor från Värnamo till mot Big Bengt och hans kontor på High Chaparral vid lunchtid idag.
Brotten har inget samband med High Chaparral och Brännhylte Handels AB, utan det är som privat affärsman Bengt Erlandsson är misstänkt. Sen ett par veckor sitter en man... Klockan 11 eller 11:30 så rusade in ett gäng människor och anhöll mig. Anklagade för bedrägeri, grovt bedrägeri och osatt intygande fick jag reda på. Sen blev jag nedskjutsad till Helsingborg, blev insatt i en cell här. Det är så att ett fängelse, det är inte folk som folk tror att det är direkt något straff så där levnadsmässigt. För du kan egentligen inte ha ett så mycket lugnare än att sitta här. För du blir ju instyrd i en, det är bara den nervösa känslan när du är jagad nu för min del. Anstiftande osant intygande grovt brott, och det gäller Erlandsson ensam. Brotten är anses som grova, särskilt med hänsyn till att det ingått i ett systematiskt förfarande att avsätta... I klartext har Bengt Erlandsson och hans kumpaner, enligt åklagaren Jörgen Lindberg, systematiskt plundrat elföretaget Prenad i Helsingborg på drygt 26 miljoner. Genom att ge sken av stora affärer i elkablar som aldrig genomförts i verkligheten. Och Erlandsson förnekar brott i det här fallet. Jag tror de har satt kabel i halsen, alla de här utredarna, för det är ju bara ett snack om det, precis som att vi bara ska leva på det. Det är ju löjligt alltihop. Ja, det är klart att du kan försöka avleda uppmärksamheten med såna här svar. Jag hade tänkt avleda någonting, för jag håller vid till sanningen att jag kan inte garantera varenda kabelmeter som har gått genom den här. Min karriär är slut. För få åklagare som vill så är jag idiotförklarad med näringsförbud. Åklagaren begärde idag kvarstad, alltså möjlighet att mäta ut 26 miljoner kronor tillsammans för Big Bengt och en av de... Samtliga lås är bytta och nu är det Securitas som vaktar dörrar och avgör vem och vad som får passera in och ut. Idag visade sig att stora delar av museiföremålen, bilar, motorcyklar och annat säljs av sonen Kent via ett tyst bolag till japanska affärsmän för att betala anläggningens akuta bankskuld. Jag är utsatt idag. Jag är alldeles ren, men jag är också 73 år. Jag har inga intresse att vara rikad på kyrkogården. Jag säger det att om jag blir insatt nu va, i fängelse, så måste, om jag överlever och får ha hälsan, så måste jag verka där då.